sånt. Hora. Säg Äckel! Jag kan visa på det. Vad gör du? Maria har snopp. Bög. Säg inte nu då. Har vi börjat? Du får säga till när du ska med nyckel eller något. Hora! Fitta! Jag ska sätta mig ner. Annars är jag så fet. Hon är fett upp. Äckel. Skabbslina. Sneknullad arab. Fett och slina. Med massa fett och smör på. Vad ska man få? Antilopbollar.